boy, you must stop that! Oh my god, calm down! Wow. Oh, it's a school good at any minute, yeah? Oh my god. Nadia, ska vi göra TikToks? Nej, Sebastian. Jag tror jag... Sebastian. Jag tror jag vill göra slut. Två månader senare. Nu är Ella ihop med Leon. Alltså jag. Alltså Saga. Hej älskling. Jag älskar dig Leon. Jag älskar dig med babe. Oj. Jag såg den från baskan. Va? Ja. Filmbevis. Ella, du är min tjej nu. Jag vet att du hänger med andra killar. Jag vill helt inte han. Jag vill hänga med jag vill. Jag bara säger att vänner sedan vi var små. Men det spelar ingen roll, det är min tjej nu. Ska inte jag sluta med vem du håller på? Fine! Vi har väl slut då? Ella! Ella! Jag skojar. Ella! Ella! Jag skojar bara! Kom!